prova lite nya lägen. Går vi in i de här nya lägen. Quick shot. Okay. Drag a box over the subject there on the screen to select its target. Hur långt? Jaha. Go! Automatisk så kallad drone. Så långt den går. Där stannar den. Och så ska den tydligen komma tillbaka också. Stannar den nu då? Det gjorde den. Nu ska vi prova nästa läge och då har vi quick shot och så kör vi quick shot och så kör vi där och så den där gubben. Så, och så ska vi köra rocket kör vi nu. The aircraft will ascend with the camera pointing downward at the subject. Okej. Kör vi. Go. Nu ska man, den går rakt ovanför huvudet på mig. Det är häftigt. Långt där uppe är den. Hej hej. Se hur långt det går. 65 meter. Och nu kommer de komma tillbaks då. Hej. Kommer den. Det har gjort sen. Det var ju häftigt faktiskt. Nu är den tillbaks. Där den var. Ska vi prova quick shot. Den där gubben. Där ser den mig. Och nu kör vi helix. Go! Nu ska den snurra runt mig. Kan man se? I en spiral liksom. Kan vi öka hastigheten. Tycker jag. Ja. Åker den ända upp på skyn och jag stannar den där för det kändes som att den på väg in i träden. Nu kommer den tillbaks till mig här. Fantastiskt. Hej!
Nu kom du tillbaks till husse, vad duktig du är. Okej, ja, nu är vi vid Tyrestaby. Vid gården, Tyrestabygården. Där det finns café och det finns stallar och grejer. Idag är det dagen innan första advent. Väldigt fint och lite frostigt. Det är is på pölarna. Gamla byggnader som man har flyttat hit tror jag. Jag tror inte det är original, men det är väldigt mysigt. Hästskit på vägen och raststuga. Har du sett och väntat så länge? Ja, men då bytte vi på Ria. Så. Café eller väldigt trevligt. Hallå, jag skulle bara säga att jag sitter på caféet. Jag tror att det var sådana här väggar. Okej, jag sitter inne. Ja, det är jättebra. Hej! Ja, just det. Det är nya bröder. Det finns under de här väggarna. Det är det tråkigt.